Festering Remains har väldigt många band som har inspirerat oss till musikprincipen. En av de banden heter Suffocation. Som att det är en så speciell grej att spela band som metal, så tänkte vi att vi skulle spela en cover på en av våra favoritlåtar med det här bandet. Och som hjälp har vi vår gode vän Pontus Arvidsson som kommer att agera gästinnarist. Ge mig en applåd! Infecting the Crypts. We'll be right back.
tjena!